Jag ska ange hur många procent av materialet som ligger under 5, som är mindre än 5. Och 5 har vi här. Och 7 till 5 så är avståndet 2, och det är detsamma som en standardavvikelse. Så tittar jag på det här för normalfördelat material, och då befinner jag mig här vid femman. Där har jag min femma. Och då ser jag hur många procent är det som finns i det här området. Det är ju då 13,6% plus 2,3%. Så totalt så är det 0,9 där, och 3 plus 2 det är 5. Och så sen har vi 10, så 15,9%. Så svar 15,9% av materialet är mindre än 5.